Har du ätit upp alla grisöronen? Har du ätit upp dem? Össa dig, kan du skämta? Nej, du får skämta på dig. Vad ska jag säga till Stina? Visst. Skämt. Vilken dålig stil. Alla dem har du ätit upp. Ja, det är skämt på dig. Säger du tack till Stina då? Tack för alla grisöronen. Säg tack. Tack Stina. Men det är du som har ätit upp dem. Du har ätit upp alla 3. Inte mitt fel.